Kolla på film. Mm. Försöka. Klart du får. Mm. Klart du får. Mm. Klart du får. Mm. Det här är nästan kod. Ja, nästan. Bara nästan. Bra, vi kommer in. Jag kommer in. Kom igen, det är så jävla bra. Ja, bra. Men det är bra. Bra, kom igen. Det var nice. Kom igen. Hej! Men det är bra. Det är bra, kom igen. Bra, kom igen. Kom igen. Syndare, kom igen. Hej. Det är bra, kom igen. Det är bra. Ja, det är bra, kom igen. Kom igen. Kom igen, det är bra. Thank you.
Ja, för majs. Kom igen. Nej. Kom igen, tänk dig, Pia. Här kommer en snart slut. Kom igen, Fia. Ta i nu. Här kommer en, Fia. Jag måste, kom igen. Bra, kom igen. Kom igen. Ja! Fan vad bra! Åh, vad trött. Åh, mina armar! Fan vad bra. B. Fan vad bra, B på film.